Tjena Erik, ska vi se lite vad ska göras. Börja med uppställningen, tycker jag det är, skulle vi att det kommer lite högre upp i knäna, blir lite nersjunken på den vänstra bilden. Den högra skulle jag vilja att du får höften lite längre fram i uppställningen, står lite mycket vikt på vänster och lite öppna höfter. Så det är förändringen i grunderna. När vi påbörjar svingen här ser vi halvvägs bak, tycker jag är helt okej. Här blir mycket bättre i starten här hur klubban jobbar. Så ja, där är klubban på plan. Härifrån halvvägs bak så blir det ett litet lyft. Så det här behåller du allting. Så där har jag dragit streck på rumpan i huvudet. Sen blir det ett litet lyft upp. Här som gör att du är på väg att tappa balansen. Huvudet åker fram. Rumpan har gått ifrån det här strecket. Och därigenom kommer du lite högt. Höger arm är lite ute. Det gör att du tappar lite tryck i nersvingen. Här droppar du ner klubban lite under plan. Men inte så farligt. Men du har gått ganska mycket fram. Fram mot bollen. Fortsätter vi den här, ser vi där. Bra centrerad baksving. Ner. Hamnar lite bakom. Och genomslag här när det inte finns någon plats här med armarna. Här finns det inte så mycket plats. Så när jag har gått mot målet så blir det en liten rotation av bladet. Det är det som gör att du slår den lite mycket. Det är mycket push i den då, helt enkelt. Det såg vi på Trackman att det blir väldigt mycket inifrån och ut. Och här ser vi igenom också den höga finishen här. Här är lite rotation av bladet. Här blir det ganska mycket rotation av bladet. Här ser vi inte klubbbladet alls där då. Så tar vi en skillnad. Vi kan ta en Tiger här då. Så jag filmade Abu Dhabi. Det har blivit ganska okej. Okay. Ta lite mer down the line där. Drar ett streck där på han. Vi drar ett streck på rumpan. Vi drar ett på huvudet. Svinga Tiger bak här. Är det skillnaden här i rumpan? Hit bak för dig. Tycker det är bra. Upp. Här behåller den vinkeln. Där du börjar komma fram på tårna. Ser jag att huvudet har åkt uppåt också. Det är helt okej att åka neråt. När du vänder ner här så blir det ju då ont om plats. Det är rumpan där. Men så han börjar få sin höger arm mer framför kroppen. Och här ser vi skillnaden igenom här också. Exiten här på händerna. Medan din går mer utåt. Här har vi klubbhuvudet. För dig. Och där har vi Tiger. Så du ser att det är ganska mycket närmare skaftplanet. Kommer du upp här så kommer det bli ganska högt. Här är din klubba. Klubbhuvudet väldigt slutet. Ser du Tiger här? Där så ser du klubban mer på plan. Du ser att bladet är square i förhållande till planet. Så jag skulle vilja jobba baksving halvvägs från take-offen där upp. Så du får lite mer rotation i kroppen. Så inte blir det lyftet som gör att du åker framåt. Det i sin tur kommer påverka neråt också här. Att inte rumpan går framåt. Målet att få utrymme att höga armen går fritt och kunna svinga vänster. Som vi såg på Trackman. Men kör hårt, lycka till!